Visst är B lite finare än C ändå. Det gäller ju skolbetyg, men så även rälsbussar. Hade du bara varit något år äldre så kunde du ha byggts som YC05P 914. Men när tredje klass försvann 1956 så blev motorvagnar som du allihopa till YB05P. Du blir ingen C-buss, utan du är född som en B-buss du. Och du föddes 1957 av Hilding Karlsson. Ja, troligen inte av honom personligen då. Men du föddes liksom på hans för Älvsbussar legendariska mekaniska verkstad i Umeå i alla fall. Se bara på företagets logga här. Det är dock ingen YB05P eller någon Märstabuss YB04P eller ens någon YC05P eller någon YC04P, utan på loggan är det en blekgul rälsbuss. Det var blekgula rälsbussar som bland annat denna typ Y01P som hade gjort hans verkstad så känd, så berömd, att till och med en blekgul rälsbuss hamnade på logotypen. Undrar om det finns någon Luxor färg-tv ombord här i bussen. Det finns i alla fall en uppmaning om att köpa Luxor färg-tv. Motorn, det är inte B och inte en C, utan en rak och förhoppningsvis inte det minsta böjd Scania D812. Diesel 8 cylindrar med 160 hästkrafter. Närmare 17 meter lång och 2,5 meter bred är du. Och med 42 sittplatser. Är det inte 42 som sägs vara livets mening? Alltså är livets mening en fullsatt rälsbuss. I alla fall är det nog det för Skara-Lundsbrunns järnvägar i alla fall. Tänk, jag som hade tänkt att sitta här på motorhuven. Det går kanske att få dispens för sittplats 43 här på huven. Jag är ju ändå 43-åringen. Fullt av förbud för passageraren igen. Förbjudet att vara i förarhytten varifrån tåget manövreras. Eller ens att passera genom gaveldörrarna och gå över övergångsbryggan mellan fordonen. Fast det sistnämnda är ju ändå inte möjligt när det bara är en ensam buss i trafik. Visst är det frestande att göra tvärt emot vissa instruktioner. För det är ju rena förbudsbussen det här. Får man ringa i denna klocka kanske? Får man dra i nödbromsen? Får man kasta ut föremål som inte vållar brand eller annan skada? Ja, det är nog nedskräpning det. Och slänga ut saker. Även om de inte vållar brand eller annan skada. Här får man inte röka. Men bakom denna dörr fick man förr röka. Även om endast hålen efter skylten som en gång informerar om detta är det enda som finns kvar av denna rökkupé. Det är faktiskt så att det som kanske var det enda som var tillåtet enligt skyltarna här i bussen förr, nu idag faktiskt också är förbjudet. Men att rökningen har blivit förbjuden kan jag inte säga annat än att det är bra. Jag undrar när du framfördes 85 kilometer per timme senast. Det var nog när du ägdes av SJ det, före år 1973. Nu är det allt lite lägre och lugnare fart som gäller på den dryga milen mellan Skara och Lundsbrunn. Det som blev kvar av Skaras en gång så mäktiga smalspåriga järnvägsstation. Tänk att du har dragit smalspåriga järnvägsfordon på dess sista resa till platsen där spåret på den tiden tog slut, i Götene. Och då sedan 1973 varit rälsbuss på SKLJ. Och även precis som din syster 913 på AGJ periodvis fått vara växlingsrälsbuss. Du och dina systrar, liksom Y01P
och andra rälsbussar före dig förlängde, liksom överföringsvagnarna, livet på svenska smalspårsbanor med flera decennier. Det gällde ju att få ekonomi i järnvägstrafiken. Då, precis som det gör nu. Kanske skulle det smaka med lite vatten här ur en pappersbägare. Upptaget på toan dock. Attans. Här gäller det att vara onödig och inte nödig. Fast på smalspåret räcker det, i alla fall i Östergötland, att vara nöjd. Föreningen i Skara här har även mer än ett släp till denna rälsbuss. Men idag är det endast en ensam buss som gäller. Släp fanns i flera varianter och bussarna och släpen kunde kombineras på olika sätt. Och en förare kunde köra upp till 8 fordon genom att skicka elimpulser härifrån förarbordet som sedan genom kablar mellan fordonen kunde styra ett system med tryckluft som sedan styrde respektive enhet. Sista, och i detta fall även första och enda fordonet här i tåget, har en slutplugg här längst bak. För att markera att tåget just är slut så att elektroniken funkar som den ska. Det för förresten tankarna till skola och plugg, som får väl tänka på en vacker sommardag. Och då kanske det inte spelar så stor roll om betyget är B eller C. Jag tror att rälsbussen här, helt oavsett littera, får avgå. Och vi har nog pluggat färdigt nu när det gäller rälsbusskunskap. Det är bara att tuta och köra helt enkelt. Rälsbussen lämnar Skara. Trefotabanornas och bildningens stad.